slutet av det där molnet, det går ju i motsatt riktning. Så att man ser sticken stilla. Alltså de blåser för att det formeras hela tiden. Ja, men på den kanten går det ditåt, på den kanten går det så. Idag ska vi filma infofilm. Vi ska filma tomtens byggnads, boplats och byggnadsverk. Det är lite ändringar i manuset som har blivit lite si och så med vissa saker. Men det är det vi ska filma. Och vi ska filma tro och religion. Det är den här totempålen. Sen så ska vi filma lite vad tomten gör på sin fritid. Hjälper räven och ekorren och sådana saker. Ska jag flytta statyn till solläge? Alltså jag tänkte att vi väntar för att solen har redan flyttat sig massa. I så fall väntar vi till exakt i tagning. Men ska vi ta den nu så kan vi ju. Ska vi göra det? Ja eller nej? Det är du som bestämmer. Jo, idag har det gått så där. Jag spelar in en massa exteriörer till den goda tomtevärlden. Ja, det har varit lite klurigt att filma idag. Solen har gått in och ut ur en massa moln. Vi har stått inne i skogen och det har... Solen har flyttat på sig snabbt för vi har haft filma modeller där det är så otroligt små ytor. Och precis när man vill filma när solen ligger alldeles rätt i, på någon liten dörr eller någonting så ja, måste attributmakarna fixa med någonting och vips är solen borta. Alltså det var jävligt bra den här sista scenen när du badade. Det var väldigt naturligt. Men nästa gång kan vi prova kanske att vicka lite på tårna eller någonting. Men... Överlag är jag rätt så nöjd faktiskt. Det är naturligt, bra, lite stelt kanske, men vad fan, kan inte kräva för mycket, du är gammal. Men du är rätt snygg. Ses vi i logen sen eller? Fan vad bra, helvete. Nu måste vi köra. Fan vad coolt. Den har solen perfekt. Ja, jag såg, det var svinget. Det går så jävla fort nu.